Logikens grundlagar kallar vi dem. Det är omöjligt att ett och samma både är och icke är. Ena sidan av en motsägelse måste vara falsk. Det finns inte någonting mellan att vara och att icke vara. Ena sidan av en motsägelse måste vara sann. Tysken Gottlob Frege, som levde kring förra sekelskiftet, var den som först utvecklade ett formaliserat språk. Han strävade efter att med logikens hjälp bevisa axiomatiska sanningar såsom att 2 plus 2 är lika med 4. Bertrand Russell är en annan viktig pionjär inom den moderna logiken. I början av 1900-talet skrev han tillsammans med A.M. Whitehead boken Principia Mathematica, som de flesta läroböcker i logik fortfarande baserar sig på. Det formella språk som Frege och senare Russell och Whitehead skapade har senare fått stor betydelse för utvecklingen inom bland annat informationsteknologin. Under 1900-talets gång har många logiska system utvecklats. I den här kursen ska vi gå igenom två system som spelat en viktig roll inom områden som vetenskapsteori, beslutsteori, teknologi och informationsbehandling. Dessa två är satslogik och predikatlogik. Vi börjar med satslogik. Så här skulle en tentafråga i satslogik kunna se ut. För att ha en chans att kunna svara på den här frågan så måste man ju veta vad en tautologi är, eller vad man menar med kontingent, eller vad ett upp- och nedvänt V betyder. Satslogik går ut på att man resonerar om sanningshalten om sammansatta påståenden. Och de här olika tecknen är operatorer som man har för att koppla ihop påståenden. Så här ser tecknet för negation ut. Alltså tecknet för icke.